Men alla vi har det lite olika sätt att värma upp på. Jag gillar själv liksom att värma upp musklerna och man vill liksom stretcha ut och känna att man är liksom varm i kroppen när man ska göra liksom ett tävlingsmoment. Thomas Brolin gjorde inte det. Jag såg grabbarna springa runt och stretcha och gjorde löpningar, men jag såg ju hur grenen var, så det behövde man inte göra så mycket där, utan jag tog det lugnt och samlade min energi till tävlingen. Det är min taktik och så kommer det alltid att vara. Ja, det kanske är ett vinnande koncept. Jag känner att det är ovist.